tar vi och kikar lite på vyfilerna, hur de ser ut och vilken struktur som vi kan ta på dem. Var var vi någonstans? Vi var här, ge som ett nummer, initierar, redirektar till play. Här vill jag ju att den här ska komma inuti webbplatsen i samma utseende och sånt. Så då ska vi fixa till det. Då har jag mina routes och där är den andra, play the game-routen. Och då tar jag helt enkelt, jag tar och lånar hela den där. Sådär, helt enkelt. Och den där, nu returnerar jag inte strängen. Nu kan jag tar bort hela den också, för jag vill inte ha den där. Så, nu, play the game. Guess play. Play the game. Titeln är den som kommer visas, sidans titel. Så den kommer visas här uppe sen. Data skulle vi kunna skicka in till den här om vi hade velat det. Bara för att leka runt så kan vi väl skicka in någonting som heter... Ja, jag vet faktiskt inte. A, B, C. Mumintrollet. Så. Ho. Så. Sådär. Så där kan vi skicka in data som kommer in till vyn och vi kan rendera det i vyn. Sen ska vi ha då en template-fil som vi ska ha. Där finns template-filer. Jag kan ta och låna den kanske. Template-filerna då, vy-filerna, där ligger vy-katalogen, där ligger anax. Där ligger artikel, där ligger default. Så om jag tar en kopia av den kanske, duplicate. Och så lägger jag den i guess. Och så kallar jag den här för play. Så får detta bli min play. Anax där, då har jag guess och så har jag play där. Bra, då har jag en vy-fil. En vy-fil så som de är uppbyggda i det här ramverket då. Men rent generellt så handlar ju vy-filer om då i det här att det här är en POP-fil. Den ska skriva ut HTML-koden och den har en massa inkommande variabler som den kan jobba på. Så. Då, jag kan ta bort lite saker och städa upp den här. Här är lite debugging-saker om jag vill ha. Se vilka variabler som kommer in till vyn. Tänkte jag, det gör jag inte nu. Den här är väldigt viktig och vi ska snart titta mer på namespace. För vi ska namespace alla våra filer. Denna måste ligga överst i alla vy-filer. För den innehåller, den sätter ett namespace. Och där finns massa helper-funktioner som vi kan använda. Så. Då där, ja, ska vi se. Då har vi någon vy-fil här, ja. H1. Play the game. Och vad gjorde vi? Skickade vi in någonting eller? Ho, mumintrollet. Ja, men då kan vi skriva ut den. Player is... Ja, så blev det. Dollar, ho. Skriver vi ut den. Och så bryter vi med en paragraf. Och vår vy-fil är i stort sett klar. Och du ser kopplingen mellan ho och den datamängden där. Som du kan skicka in när du renderar själva. Du kopplar den här data till den här vyn. Nu är det inte den vyn vi ska ha utan vi ska ha guess play. Filen är ju guess play. Filen som vi ska ha, den är ju view, guess play pop, den som ligger där. Men när vi ska namnge den här så gör vi det på det här sättet. Sådär. Då ska vi se om den här vyn funkar. Starta ett spel. Play the game. Mumintrollet. Okej. Okay. Ja, men då har vi ju någonting som, vi har ett flöde i det här spelet. Vi har till och med in med både routern och vyn in i. Så vi har ju en start helt enkelt. Vi tar en paus och ska jag visa dig hur du flyttar över själva källkoden. Och hur du lägger in den i ett namespace. Så, syns snart igen. Hej hej!